ACQ Pharma har nyligen presenterat nya studiedata för bolagets läkemedelskandidater mot Alzheimers och de genomför nu en företrädesemission för fortsatt utveckling och forskning. Välkommen bolagets vd Martin Jönsson direkt från Washington. Tack så hemskt mycket Olivia. Tack. Och ni var ju nyligen på en konferens i San Francisco. Skulle du kunna berätta lite om resultaten som ni presenterade där? Absolut. Som sagt, vi presenterade på CETAD i San Francisco och vi presenterade ny data för en ny kandidat på Alstatin 680 och det är en preventiv behandling mot Alzheimers sjukdom. Men där har vi fått ny preklinisk data som ser väldigt positiv ut. Och sedan så presenterar vi också på vårt projekt NeuroRestore ACD856 som är för att förbättra inlärnings- och minneskapacitet. Och där har vi ju fått ny data som visar att preparatet potentiellt också är neuroprotektivt och sjukdomsmodifierande. Så det presenterar vi och sedan så presenterar vi också data från vår kliniska studie där vi visar att vi aktiverar hjärnan, centrala regionerna i hjärnan som är centrala med hänsyn till inlärning men potentiellt även med hänsyn till depression. Så det var väldigt, väldigt positiv data och positiv reaktion från intressenter vid CETAD. Och hur såg intresset ut för era projekt på konferensen? Det är stort och det ökar ju nu med hänsyn till de positiva resultaten som har kommit inom Alzheimer-området. Det ökar ju intresset från större läkemedelsföretag med hänsyn till inlicensiering och så. Och sedan är det ju så också att datan som har kommit från för antikroppspreparat har ju varit positiv även för Alstatin. För Alstatin bygger också på den här amyloidkaskadshypotesen. Men där vi är helt annorlunda med hänsyn till var vi går in. Vi går in i början på processen för att man aldrig ska utveckla Alzheimers sjukdom. Så det, intresset har ökat och det känns väldigt, väldigt positivt. Och hur skiljer sig era kandidater från andra läkemedel mot Alzheimers? Ja, dels så har vi ju som sagt en gammalsekretarsmodulator i Alstatin för att man inte ska utveckla Alzheimers sjukdom. Antikroppspreparaten går in i en patient som redan är sjuk och som har en nedbruten hjärna. Så på det sättet så skiljer vi oss. Sedan på NeuroRestore så är vi helt unika. Där finns inget annat projekt, preparat och svetlen som går in med mekanismen på att höja BDNF och NGF-signalering och just att förbättra inlärnings- och minneskapacitet. Så vi är väldigt väl positionerade på marknaden. Och ni genomför nu en företrädesemission för fortsatt utveckling och forskning. Varför är det viktigt för er att göra en kapitalanskaffning just nu? Jo, det är ju så att under 2022 så har vi ju haft framsteg i samtliga våra olika projekt. Vi har startat en fas 2-studie med painless ACD440 neuropatisk smärta. Sedan har vi fått positiva resultat i vår kliniska studie med NeuroRestore ACD856. Så vill vi ju behålla det här positiva momentumet vi har och kunna öka vår utvecklingstakt. Så för att finansiera upp det så vad heter det, tar vi nu in pengar och det har vi ju, tar vi in i samarbete med våra huvudägare. Så den här emissionen är ju garanterad till över 80% utan några kostnader från investerarna. Så det indikerar ju det väldigt, väldigt starka stödet vi har från våra huvudägare, vilket vi är väldigt tacksamma över. Sedan är det ju så också att både styrelse och ledningsgrupp är med och både garanterar och investerar i emissionen. Och skulle du kunna berätta lite mer om det här painless-projektet som du nämnde och marknadspotentialen inom det? Absolut. Vi har ju då painless ACD440 mot neuropatisk smärta och det finns ett enormt unmet medical need. Det är över 600 miljoner patienter som lider av neuropatisk smärta. Över 80% av de här patienterna är inte nöjda med sina befintliga preparat. Drygt 60% av patienterna får opioider i USA med hänsyn till neuropatisk smärta. Så därför finns det ett jättestort medicinskt behov. Och här har vi ju då ACD440 i en topikal formulering där vi föregående år visar
goda resultat både på säkerhet och tolerabilitet och tidig effektsignal. Så om vi nu kommer med positiva resultat under 2023, senast till sommaren, så förväntar vi oss att det finns ett stort intresse från externa parter och verkligen ett behov bland patienter. Så det känns mycket, mycket spännande. Spännande. Och slutligen, varför ska man delta i emissionen som ni genomför nu? Dels så är det ju det att kunna komma med i emissionen och vid detta tillfället där vi har så positiv utveckling, det är ju positivt. Sedan är det ju så också att om man kommer med i emissionen så är man ju faktiskt med och fyller på kassan så att man kan bidra till forskning och utveckling både inom Alzheimer och inom smärta. Och det hjälper ju hela fältet och är ju positiv för oss som bolag. Och sedan är det ju så också, om man tittar på den track recorden vi har haft under de senaste åren, så är det ju väldigt, väldigt positiv. Så utifrån det så tycker vi också att vi har bevisat oss med hänsyn till vad vi har för kapacitet och förmåga. Tack så mycket för att du var med oss här idag, Martin. Och då har vi fått veta mer om RCQ Pharmas företrädesemission som pågår mellan den 6 och 20 december. Tack för att ni tittade.